Den första industriella revolutionen förknippas ofta med bolmande skorstenar. 250 år senare anar man en grön industrirevolution som kombinerar tillväxt och hållbarhet. Men vad krävs för att det ska bli verkstad av det här och inte bara snack? Export och transporter är viktiga aspekter. Om dem ska jag tala med Ylva Berg som är vd för Business Sweden och Henrik Henriksson som är vd för Scania. Välkomna hit. Tack. Tack. Coronapandemin skapade ju ett tvärstopp i ekonomierna här. Och många hoppas ju nu att vi ska få lite av en grön och hållbar omstart när vi kommer ut på andra sidan. Vad tror du, Ylva? Ja, vi på Business Sweden, vi hjälper svenska företag att öka sin globala försäljning. Och vi hjälper internationella bolag att investera och expandera här i Sverige. Och jag tycker att vi ser en tydlig förståelse för att hållbara affärer är lönsamma affärer. Vi gjorde en studie här under sommaren där vi gick ut och undersökte The New Business Landscape. Vi genomförde virtuella runda bordsamtal på 40 globala marknader och intervjuade företagsledare, regeringsrepresentanter och företrädare för universitet och högskolor. Och vi fann bland annat att det är tre stycken stora transformationer som på djupet kommer att påverka de nästa 5-10 åren. Och det är ett ökat fokus på hållbarhet, det är en accelererande digitalisering och ett nytt sätt att bedriva innovation på som kommer att påverka de nästa åren. Och the new business landscape så att säga. Och då skulle jag speciellt vilja fokusera på hållbarhetsfrågan. För vad vi ser här nu under de sista 4-6 veckorna, det är ju alla de initiativ som regeringar tar över världen där man har möjlighet, eller regioner, och börjar investera i en återhämtning i länder och regioner. Och även där ser vi att det är ett ökat fokus på hållbarhet och på en accelererad digitalisering just för att öka konkurrenskraften och ta tag i de stora problemen. Mm. Och här handlar det ju om att vi har ett ansvar, jag tror att fler och fler börjar känna ett ansvar att leverera på Parisavtalet och Agenda 2030. Mm. Henrik, ur Scanias perspektiv, hur hårt har ni drabbats och vad är det för fordonsindustri som kommer ut på andra sidan av den här chocken? Jo, det var ju en chock att egentligen stänga ner produktionen under ett antal veckor som hela industrin gjorde. Men jag måste säga att återhämtningen har kommit ganska snabbt tillbaka. Det är som ett omvänt roten urtecken kan man säga. Vi går ner i en väldigt djup svacka, sen kommer vi upp väldigt snabbt igen och sen planar vi ut på en nivå som är lägre än tidigare. Så att jag skulle säga att läget är nu ganska stabilt och vi har ju också väldigt bra informationsinhämtning från någonstans 500 000 uppkopplade fordon som skickar information varje minut från hela världen, hur många kilometer de rullar, hur mycket de är lastade, och där ser vi ju att ekonomin är uppe och kör på samma nivå som egentligen före krisen. Mm. Vi vill ju gärna tro att Sverige ligger i världstopp när det gäller hållbarhet. Och Scania har ambitionen att bli världens mest hållbara fordonstillverkare, vad jag förstår. Ja. Stämmer den där självbilden idag att vi är bäst i världen? Jo, den stämmer. Det måste jag säga. Jag tycker vi ska vara stolta i Sverige. Jag tror vi har väldigt många fina svenska företag som driver den här transformationen i sina respektive industrier. Och vi har också ett politiskt system som på något sätt backar upp det här. Och jag tror att någonstans så har vi det i den svenska folksjälen i vårt DNA att vi vill ta ett större ansvar än bara för businessen. Låt oss kalla det att det är en del av socialdemokratin eller en del av Wallenbergsfärens långsiktighet. Jag tror det finns många beståndsdelar, men det tillsammans skapar ett ansvarstagande som är liksom mer än bara till ägarna, till de anställda och till kunden. Det handlar också om att ta ansvar för ett socialt ansvar och också för planeten. Och det ska vi vara stolta över. Det tycker jag, där ligger vi i framkant i Sverige och det märks att kan vi utnyttja det här försprånget att vi har förstått det här. Och precis som Ylva var inne på också, att liksom hållbarhet och lönsamhet går hand i hand.
så tror jag vi har liksom ytterligare en växel att lägga i som svensk exportindustri, definitivt. Mm. Och Business Sweden, ni har kontor i 45 länder, hjälper svenska företag på olika sätt. Hur viktig är den här hållbarhetsaspekten när det gäller, så att säga, marknadsföring, nya affärer och den svenska självbilden? Jag skulle säga att den är oerhört viktig. Det är hållbarhet är viktigt och det är viktigt för konkurrenskraften. Och jag tycker att vi har ett viktigt ansvar, precis som Henrik säger. Sen är ju hållbarhet också lite grann synonymt med, man säger, bilden av Sverige, som också Henrik var inne på. Och vi ser när vi åker ut med svenska företag och när vi till exempel åker på delegationsresor. Vi var i Indien här nu precis före jul. Och när vi pitchar då mot de allra största affärerna som är inom smart transportation, smart energy eller smart cities, då är det både svensk teknik, teknologi, svensk kvalitet, produktlivscykelkostnaden och hållbarhet som står i fokus, understödd av ett väldigt gott fungerande finansierings- och garantisystem. Så att hållbarhet är, det är en del av paketet, så att säga. Och det är någonting som man i ökad utsträckning, skulle jag vilja säga, under de senaste 4-5 åren också använder sig av som svenskt företag. Och du har varit med näringslivsdelegationer vid statsbesök till exempel. Hur högt på dagordningen finns hållbarhetsfrågan? Ja, men alltså den är väldigt högt upp på agendan. Det förväntas också att den är högt upp. Både av de som är med i delegationen men också de som tar emot oss. För att det är synonymt med Sverige och ett svenskt erbjudande. Både vad det gäller att våra lösningar är anpassade till en reglerad nivå här i Sverige som gör att vi är väl förberedda att kunna leverera inom ett lagrum som är hållbart. Men också för att vi har nya bra teknologier som skulle kunna svara upp mot de här största utmaningarna inom hållbarhetsområdet. Mm. Du har också jobbat i Köpenhamn en period, Exportrådet. Mm. Det är mycket jämförelse mellan Sverige och Danmark i de här dagarna, nästan som en liten landskamp på något sätt. Mm. När det kommer till hållbarhet, för att ta ett sånt närliggande exempel, skiljer det sig mellan tänket i Sverige och Danmark? Alltså, våra näringsliv ser ju väldigt olika ut och bygger på helt olika komparativa fördelar, kan man säga. Så, men när det gäller, och egentligen också det som du tänker på, kanske också förvaltningssystemet i de olika länderna är också olika. Branscherna, som du säger, de har mycket grisar och läkemedel i Danmark. Ja, men det är också, Sverige har väldigt stora multinationella bolag som behöver en global marknad. Och man säger proportionerligt sett så kanske inte Danmark har riktigt lika många, utan bygger mer på små och mellanstora bolag som är också samtidigt väldigt agila. Och det är ju också kännetecknande för hur man förvaltar landet från det politiska hållet. Medan vi är mer, förlåt, vi kanske är mer underbyggda i våra beslut och inte fattar de här besluten och vänder på en femöring, utan har en kraft i genomförandeprocessen på ett annat sätt. Men det som förenar oss, skulle jag vilja säga, det är synen på hållbarhet. Och då gäller det inte bara klimatet utan också på korruption, antikorruption, mänskliga rättigheter och schyssta arbetsvillkor. Men det är ju inte bara något som förenar Danmark och Sverige, utan det förenar ju egentligen alla de nordiska länderna. Och jag tycker nog egentligen att vi skulle bli mycket bättre på att marknadsföra Norden och den nordiska kompetensen som finns här. Jag tror att vi skulle kunna hjälpa vår industri i Norden om vi började prata om Norden. Någon började prata här för några veckor sedan om ett Green Valley i samband med EUs stödpaket nu som kommer. Och jag tror att det skulle vara en väldigt god idé om man tittade på det. Så Business Sweden borde heta Business Scandinavia kanske? Eller går det att samordna en sån sak? Mm. Eller är det nationellt? Alltså jag ska erkänna att jag tycker egentligen att vi borde samordna oss mycket, mycket mer inom Norden. Och jag har inte någon pride i att det måste heta Business Sweden. Utan jag tror att vi måste vara smarta i en mycket mer turbulent världsmarknad som kommer vara mycket tuffare den närmaste 5-10-årsperioden. Så tror jag att vi måste samarbeta på ett annat sätt
Och jag tror att det räcker inte bara med att samarbeta i hur vi går till marknaden. Jag tror att vi måste titta på hela värdekedjan egentligen. De satsningar som vi gör i olika ekosystem borde vi titta på. Hur skulle vi kunna göra det här mer gemensamt? Jag tror man står starkare om man samarbetar. Mm. Sen förstår jag att det kan vara svårt att genomföra när det gäller delegationsresor om kungaparet är ute och reser eller om statsministern vill ut. Men jag tror ändå att vi har ju nya kronprinsesspar och kronprinspar som står i dörren. Och jag tror att de också är för samarbete. Mm. Så jag tänker mer nordiskt och mer hållbarhet. Ja. Henrik, Scania har ju tyska ägare, Volkswagen, om vi nu pratar regionen här. Vad innebär det ur ett hållbarhetsperspektiv? Vad är det för press så att säga från ägarna? Volkswagen har ju varit ägare i Scania nu sedan början på 2000-talet och kör ju sina varumärken Audi, Porsche, Skoda och Seat och Scania. Väldigt oberoende liksom. Man får köra sin egen grej så länge man levererar resultat och köra sin egen strategi. Och sen är vi en udda fågel på så sätt att vi är en business to business medan resten av gruppen väldigt mycket konsumentprodukter. Så att det skiljer sig lite grann, men vi har väldigt fria tyglar och snarare är det väl så just nu att Volkswagen har gått igenom ett ganska rejält stålbad med sin dieselgate och försöker förändra sin kultur och liksom sina värderingar i bolaget. Och är på väg att lyckas med det skulle jag säga. Med nytt ledarskap och med en väldigt fokuserad omställning mot elektriska fordon. Där man hänger på egentligen Tesla kan man säga då, som har drivit förändringen. Tror jag kommer att skapa en annan typ av folkvagn. Men där används vi som en förebild, Scania. Som att vi ligger före med vårt svenska sätt att tänka. Med våra svenska värderingar. Med en väldigt delegerat ledarskap och med ett ansvarstagande som sträcker sig utanför egentligen bara att tjäna pengar. Så att vi är nu ofta liksom med och skapar inspiration och är en förebild liksom för de övriga varumärkena i gruppen att gå vidare. Och då där, jag kommer tillbaka till det som Ylva var inne på. Jag tror också att vi ska inte, jag menar det finns ett nordiskt sammanhang i det här, men jag måste säga att jag tror att vi ligger ändå ett litet steg före i Sverige jämfört med övriga. Jag tror att vi har det på något sätt, vi har byggt in det i våra värderingar i bolagen, vilket gör att det är på riktigt. På Scania till exempel så har vi ingen hållbarhetsstrategi. Vi har en hållbar strategi för hela bolaget. Vi har ingen hållbarhetsavdelning utan det genomsyrar genom alla beslut vi har. Vi har signat upp på Scania på det som kallas science-based target som betyder att vi har linjerat alla våra affärsstrategier mot att möta 1,5-gradsmålet från Paris. Vilket innebär att vi ska halvera våra CO2-utsläpp och vår påverkan från 2015 till 2025. Och det är liksom, det finns ingen väg att runda det här. Vi ska minska våra kunders utsläpp. Den här typen av commitment är något som inspirerar utanför Sverige. Och där tror jag att vi ligger. Och varför kan vi göra det här då? Jo, vi kan göra det för att det blir på riktigt. Det här är inte någonting vi lägger ovanpå som en ny aktivitet eller ett projekt. Utan vi bygger transformationen på att vi kopplar det till våra kärnvärden i bolagen. Och det är faktiskt så att vi på Scania vi har gjort en bok om det här där vi har tittat på svenska företag och intervjuat många svenska företagsledare. Och det genomsyrar små bolag som startups som Karma. Till stora bolag som Electrolux, det är att vi bygger vår transformation på våra starka värderingar i bolagen. Och de värderingarna kommer från den svenska själen skulle jag säga. Ja. Märker ni det, Ylva, i Business Sweden, att det finns en sån hög ambitionsnivå eller varierar det mycket mellan olika bolag när ni jobbar med dem utomlands? Jag håller helt med Henrik att jag tycker att det finns generellt sett en väldigt hög medvetenhet och det är ingen som vill göra fel. Och det tycker jag också har varit en transformation här under de senaste 4-5 åren. Att det har kommit upp på agendan på ett annat sätt. Så att jag kan hålla med om det även om jag tror att det säkert finns många mindre bolag som vi kanske känner att behöver lite hjälp på traven så att säga. Men det är därför sådana som vi finns och andra aktörer finns för att hjälpa dem igenom en sån resa. Att försöka identifiera att man gör affärer med schyssta partners på andra sidan. Så att jag håller med Henrik, men jag tror samtidigt att det finns fortfarande liksom ett utrymme för att vara säker på att man gör rätt så att säga. Att man inte trampar i klaveret, speciellt om man gör internationella affärer. Så,
så är det mycket som kan dölja sig på andra sidan, speciellt på komplexa marknader. Mm-hmm. Och där gäller det ju att verkligen se till att man hittar rätt partners, hur mycket man än har ambitionen att göra rätt, så att säga. Mm. Klimatet har ju hamnat väldigt mycket i centrum. Finns det andra miljöfrågor, alltså luftkvalitet till exempel, som hamnar i skymundan? Nej, men jag tror att lagstiftarna, i alla fall i vår industri när det gäller tunga transporter, har gjort ett väldigt bra jobb att minska då farliga partiklar som kan påverka luftkvaliteten i städer och sånt här. Nu tror jag det är dags att vända om mer fokus på CO2-frågan. Jag tror vi behöver, egentligen i vår industri som i många andra industrier, vi behöver ett riktigt pris på CO2 eller ett fiktivt pris att jobba med för att verkligen kunna skapa en transformation. Då kommer det till att gå och koppla också till investerarna på finansiella marknaden som kräver då en omställning också, där vi börjar se saker och ting hända. Att man vill ha en avkastning på sitt kapital som är bra, men man vill inte att den ska vara smutsig. Ylva, till sist, kan vi få både hållbar tillväxt och exportdrivna affärer? Eller finns det några målkonflikter här? Alltså jag tror att global handel är förutsättningen för att vi ska kunna leverera på klimatmålen. Men jag tror inte all global handel är bra. Och jag tror att vi har en resa kvar att göra i att skilja det ena från det andra. Men jag tror att vi ska inte underskatta att det krävs nya lösningar för att nå målen. Bra avslutning. Tack så mycket, Ylva Berg, Business Sweden, och Henrik Henriksson, Scania. Tack för att ni kom hit. Det låter ju onekligen som om det gröna uppvaknandet är på väg, och intresset för hållbara investeringar har i alla fall exploderat. Thank you.